Tack, herr talman. Jag skulle vilja ställa en fråga till statsrådet Maud Olofsson. Vi har under den senaste tiden sett hur elpriset ånyo har rakat i höjden. Kärnkraftverk står stilla fast den avgivna löften och fullt fungerande anläggningar. Det har nu gått så långt att för landet viktig basindustri står stilla på grund av elpriserna. Finsk kärnkraftsindustri har enligt uppgift 95% drifttillgänglighet år efter år. Vattenfalls Forsmark 1 och 2 hade en drifttillgänglighet på 90-91% i snitt mellan åren 1984-2007. Kan vi förvänta oss en liknande situation som i fjol med kärnkraftverk efter kärnkraftverk som står stilla mitt i strängaste vinterkyla? Tack. Närings- och energiministern, varsågod. Herr talman, ja, ingen kan vara mer missnöjd än jag när vi har kärnkraftverk som man lovar ska vara igång men som inte är igång. Och det var som jag sa i en tidigare fråga, det var därför jag kallade till med kraftbolagen för att ha den här diskussionen inför den här säsongen. De lovade mig då att de skulle få de här kärnkraftverken att fungera. Den enda som reagerade och sa att de var lite osäkra, det var Eon som äger då Oskarshamn 3 som har lagerproblem i Oskarshamn 3. Tittar vi nu så är de flesta kärnkraftverken igång. Så att idag, om jag tittar på hur det ser ut, så är både Ringhals 4 och Ringhals 1 igång och vi har en relativt bra produktion. Dock ska jag säga, den diskussion vi hade om att se över de här kärnkraftverken och se till att de fungerar då på vintern, det måste ske under den säsong när vi behöver lite el. Och det var jag väldigt tydlig med gentemot kärnkraftsindustrin när vi hade diskussionen. Och är det så att det inte fungerar med den ordning som vi har idag, då är jag beredd att också diskutera, kan det behövas ett regelverk för att få den ordningen? Så här långt så har de levererat mer kärnkraft än tidigare. Det är inte tillräckligt och det gör också att vi hela tiden måste hålla ständig kontakt och kontroll på att kraftbolagen gör det de lovar. Tack för frågan, Lars Isvara. Varsågod. Tack, herr talman. Jag tackar statsrådet för svaret. Men jag konstaterar att finska kärnkraftverk aldrig haft ett stillestånd längre än 26 dagar. Detta inkluderat stora revisioner. Enligt uppgift från finska kärnkraftsexperter beror detta bland annat på att de finska anläggningarna haft ett lager av reservdelar att kunna utnyttja vid behov. Visserligen kanske inte helt rätt enligt ekonomiska kortsiktiga teorierna, men det förhållningssättet kan har varit en bidragande orsak till skillnaden på utnyttjade graden mellan finska och svenska anläggningar. Kan statsrådet Maud Olofsson lova att svenska kärnkraftverk på sikt kommer att ha samma drifttillgänglighet som finska kärnkraftverk? Tack, närings- och energiministern. Varsågod. Nu är ju som tur är inte jag som ska ordna säkerheten i de kärnkraftverk som vi har. Men däremot så hade vi en dialog om just detta och jag ställde frågan till kraftbolagen vid vårt möte. Vad är det som gör att Finland är duktigare än vad Sverige är? Och då kan man konstatera att Finland har haft mer återkommande skötsel och renoveringar på ett mer systematiskt sätt än de svenska haft. Jag kan bara beklaga detta. Men jag markerade väldigt, väldigt tydligt mot kraftindustrin att det inte är acceptabelt att svenska kärnkraftverk har sämre tillgänglighet än vad finska kärnkraftverk har. Sen är det ju så att vi ska vara glada nu att vi ser en utveckling med tredje ben i vår elförsörjning. Vi är för beroende av vattenkraft och kärnkraft. Det är därför som utbyggnaden av bioenergi och vindkraft är så viktig. Därför att om vi har problem i kärnkraften, vi har lite vatten i våra dammar, då måste vi kunna ha ett tredje alternativ som kan växlas in. Och därför är jag glad att kunna säga att vi bygger nu vindkraft i snabb takt och ser till att också klara den här större tryggheten som vi behöver i vår elförsörjning. Jag tror att vi kommer att klara vintern men det kommer också att krävas lite grann utav de här kraftbolagen. Tack så mycket.